har vi då den här. Vänta. Titta på mig nu. Okej. Okay. Ska du gå runt den? Här. Bakom. Runt! Ja, oj, just det, det har du rätt i. Visst, det är så hett det när man var så snurra. Ja. Men titta här nu, på den! Bra! Och rätt! Ja, duktig tjej! Bra! Oh, my God.